What it is, bitches? Che, Demirel, Balkanbrigaden. Tänkte kicka lite exclusive shit som inte har kommit ut än, vet. Ni vet hur det är, che, here we go. Följ mina förorenade meningar, förevigade heliga, för du vet inte som Elika. Spelade, felade, för hela deras stil i sekundär, medan jag tär på det här som motorsågar mot äppelträd. Killen kan ju kicka det fett, vi fördärvar stället, du kommer med inte en käft. Förstå innebörden av mitt år som förgås in i döden av ridån och sedan spökar i psykos. Tror du är så tuff när du skyller på din börda? Tycker det är coolt att röka, kröka och förstöras? Sluta röp utan varken hem eller säng, eller ännu bättre i en sketen fängelse. Sicken vilken framtid, tror du är så het med ditt tändare när du står bredvid min maffiga brandbil. Mannen vakna upp, se dig omkring, hela din bild är veliga ting. Så fuck you och ge mig en till rappare och slakta, för här finns det fucked up rappare och slakta. De blir pappare som pappa, motherfuckers. Stampare som mattan, backa bak, backa klart, kapare som sattla. Ja, ni lär väl fatta, vilken lyriker kommer här och försöker spela över min vän. Det är över knas, skicka rödglas över din festmöns ögon, det är över igen. Så kom och spela över igen, vi spelar över döden min vän. Turen behöver du men, lura nu döden igen. Versen hur skruvad behöver du den? Kicka det så till och med Jimmy Åkesson viftar rölen igen. Så fuck ditt snack och fuck ditt prak, fuck ditt gap och motherfuck allt du någonsin sagt. Gör din flickskola till min hiphop-hora. Så kom och testa denna basna boda och bli historia. Shit, Balkanbrigaden 418 Biskop.